Jag läste din på en arrogans och ödmjukhet. Vi börjar med att Katsuki-san gjorde den här betingelsen och läste hund okej. Ur Kanto-boken. Och det var bok två om den tidiga tiden i Korea. Och det var ju många andliga rörelser då. Folk fick uppenbara sig hit och dit att de skulle göra saker och gå dit. Och det var en speciell tid att folk kände på sig att nu kommer något speciellt att hända. Återkomstens herre kommer att komma just till Korea. Och det bildades ju kyrkor som skulle liksom ta emot herren då. Och det vet vi. Det var en av dem, han hette Reverend Beck. Och han fick ett budskap från Gud. Ja, du ska gå 250 kilometer bort till en stad långt borta. Och du måste gå barfota. Och där kommer du att träffa någon. Och det gjorde han ju. Han träffade en annan andlig ledare, en kvinna som hette Reverend Kim. Och de bildade Holy Lord Church. Och det här var tydligen väldigt viktigt, för Gud, han kan verka när det är enighet, när folk förenas med ett gemensamt syfte. Då kan Gud arbeta. Men så blev det ett problem. Den här Reverend Kim som han hade träffat, hon tyckte att hon var ju lite bättre, var ju lite mer betydelsefull än alla andra, för att hon hade fått budskap om Evas vision. Så att hon kände att ja, det var hennes grej det här. Det var hon som skulle, ta emot återkomstens herre. Så att det stod att på grund av hennes arrogans så misslyckades hon. Och när någon i providensen misslyckas, då förs ju providensen över till någon annan. Och då var den här Bin. Och det var den här som jag har pratat om, Inside Belly Church. Inside the Womb Church. Eller Belly, ja. Och nu ska jag inte dra hela den historien, men hon kom ju till ett fängelse där far var och han smutsade dit en liten lapp som hon läste. Och när vi gjorde mot och så stod det även där att ja, på grund av hennes arrogans så kunde ja, den här förberedelsen inte uppfyllas. Det gick inte vägen. Så att det där ordet arrogans, det liksom poppade upp hela tiden. Det var arrogans, ja, misslyckande. Och arrogans, ja, sen misslyckande. Så tydligen så Gud vinner inte arrogans. Man kan bara dra den slutsatsen. Så här har far sagt. Satan's number one weapon is self-centered love, which has been multiplying in men's hearts. He also uses arrogance. In order to liquidate Satan's power and bring God's victory, we will first employ the weapon of God-centered love rather than self-centered love. And secondly, we will be humble. Throughout history, Satan and God have been continuously employing their different weapons, causing history to go up and down as man makes different decisions from one side to the other. Så då förstår man, Gud, det är liksom Satan som använder arrogans. Så arrogans, det verkar vara liksom kryptoniten i providensen. Så fort man Och väldigt lätt att bli arrogant också. Men om man är i den situationen att man har fått massa andliga upplevelser och insikter. Och så ser man andra då, det är ju väldigt lätt, som inte har fått den nåden. Jag kan tänka mig att det är väldigt lätt att bli arrogant. Så det är som kryptonit. Men om vi skulle gå igenom först vad arrogans är. Ja. Arrogans är att man känner att man är lite för mer än andra, liksom lite bättre eller mycket bättre. Ja, man nedvärderar andra.
och övervärderar sig själv. Hon har i stort sett väldigt mycket självförtroende. Och som det stod i citatet, man är också självcentrerad. Ofta dominerar man andra. Och det här är ju en strategi. Man vill ha kärlek från andra människor, man vill ha beundran, uppmärksamhet och helt enkelt vara i fokus. Och grejen är att det verkar ju fungera liksom, på kort sikt. Arrogans är ett bra verktyg om man vill få mycket uppmärksamhet. Så man kan ju inte säga någonting om det, det är rätt så effektivt. Och det har också vissa positiva drag, ska jag säga. De som är arroganta, de har ju alltid någonting att säga. Ja, man får höra vare sig man vill eller ej. De har också rätt så mycket karisma, för att de uttrycker ju någonting. Och de kan upplevas som charmerande också. Åtminstone en del. Men för det mesta är det ju då en negativ sida. Alltså dels så kan ju Gud inte använda dem, och det är ju därför vi talar om det idag. Men också på ett horisontalt plan så sprider de negativitet. Och på lång sikt, den här människor omkring dem i nätverket blir olyckliga. Så man kan konstatera att arrogans är egentligen inte bra, åtminstone inte för omvärlden. Och inte för en själv heller på kort sikt. Inom psykologin så talar man om arrogans, men då använder man ett visst begrepp som heter narcissism. Och det klassas ju som en psykisk sjukdom. Så arrogans kan man säga kan vara en psykisk sjukdom. Det finns två olika slags narcissismer. Som både yttrar sig i arrogans. Den första, den kanske är den vanliga. Då är narcissismen en slags försvarsmekanism. Då har man egentligen jättedåligt självförtroende. Och väldigt skör och vill ha uppmärksamhet. Och få det liksom, när man är med andra människor. Men här ser man, här sitter den här personen alldeles själv. Men då är man bara med sig själv på sina deppiga tankar och att man inte tycker att man är så bra. Så att när man är ensam på lång sikt är det ingen bra strategi. Men själva tanken är att jag nedvärderar andra innan de nedvärderar mig. Och då känner jag mig bättre. Så att om man är med människor och kan göra det, då känner man sig genast lite gladare. Och det är vanligt vid den här formen då, att man utvecklar en offermentalitet. Men så finns det den andra, det kanske är mer ovanlig. Det är en grandios narcissism. Det här, det är när man verkligen tror att man är bäst. Och liksom, man går ut i världen. Och man förtjänar beundran och kärlek och respekt. Ja. Det här, och de här är ofta väldigt framgångsrika. De gör jättebra karriär i bankväsendet, inom affärsvärlden. Så att det här kan vara en karriärfördel. Men alla omkring mår ju jättedåligt då. Det är ofta kalla människor, visar inga känslor. Faktum är för några veckor sedan, jag ska inte nämna några namn, eller men jag träffade en som hade grandios narcissism. Alltså han hade i sitt hemland, och han var precis som jag beskrev här, han styrde och dominerade över andra människor. Han var relativt hög. Han var mellanchef. Han precis skulle gå på bli högre chef. Han var väldigt framgångsrik, men väldigt otrevlig. Liksom. Folk mådde dåligt omkring honom. Men när han bodde i ett annat land, så kom han till Sverige. I en
helt annan social miljö. Och här var den inte så bra. Så då gick han till en psykolog. Så att han fick ju en diagnos då. Så här i sitt hemland kunde han helt spela ut sin grandiosa narcissism. Men så kom han till Sverige och då fick han en diagnos. Ja, aggression är också vanligt i den här tillståndet. Ja. Men det här är ju liksom på en skala. Liksom om man tar, vi alla är ju arroganta, men det här är ju på den yttersta extremänden. Liksom. Så att alla har ju drag av narcissism. Till exempel tonåringar. De vet ju allting. Man vet aldrig så mycket som när man är tonåring. Så här sa Mark Twain. When I was a boy of 14, my father was so ignorant I could hardly stand to have an old man around. But when I got to be 21, I was astonished by how much he learned in 7 years. Ja, det var ju han som hade utvecklats. Och när man är gammal kan man tänka så här. When I was 18, I thought I knew everything. 50 years later, I'm not sure about anything. Så det är väl, det är väl så vi känner. Att man är säker på väldigt mycket när man är ung, men inte längre. Men här i Sverige, här har vi ju jantelagen. Och i Sverige är det ju lite av en dödssynd att vara arrogant. Och då är det ju nästan motsatsen, att du liksom förebygger oss själva. Vi är allt för ödmjuka, ja, men inte kan det lag. Men det blir ju också fel, för att vi måste ju veta vårt värde. Och det är ju det som är det viktiga då. Hur får vi reda på vårt självvärde? Ja, man kan ju utgå från vad man har gjort här i livet, eller hur man ser ut, ja, det är många som gör det, eller vilka vänner man har, eller fint hem man har, barn och pengar, men allt det där blir ju fel till slut. Jag menar, man kanske har en massa pengar och så. Slutsar man bort dem, då har man inga pengar. Så vad kommer vårt egentliga självvärde ifrån? Jo, det är ju från Gud. Our worth is not really of the self at all. Rather, it is worth given to us by God. We are of inestimable value to him. Så vårt värde kommer från Gud. Att vi tro på Gud, att vi känner oss älskade, att vi kan lita på Gud och känna att Gud är min förälder, Gud tar hand om mig och älskar mig och har en plan. Utan det så har vi ingen grund för vårt eget värde. För trots allt är det ju att vi har ju fått allt från Gud, alla talanger och gåvor som man har, som jag har, det är ju inte jag själv som har skaffat det. Utan det är ju Gud som har sått ett frö i mig. Och om vi har den här relationen med Gud, då kan vi också befrias från falska föreställningar som kommer från arrogans. Så att grunden för självvärde, det är ju att lära känna Gud, få en gudsrelation och därigenom få en känsla för vårt eget jag. Och då som ett typexempel, eftersom jag är intresserad av den judiska tron, så har jag läst om Hillel. Känner ni till honom? Han är en väldigt berömd judisk lärare. Han levde omkring vår tideräknings början faktiskt. Han föddes i Babylon, men flyttade till Jerusalem. Han var otroligt fattig, men väldigt begåvad, och han blev en av judendomens mest betydelsefulla lärare. Så Hillel var väldigt klok och vis.
kollega då, som hette Shammai, som, ja, han var säkert jättebra på sina sätt, men han, liksom, han var väldigt sträng, han upplevde som lite otrevlig, ja, kanske rent av arrogant. Så att när man talar om Hillel så jämför man alltid med Shammai då. Och som om Hillel, han är den historia som berättas om honom, att det var en man som ville konvertera till judendomen. Men den här mannen, han sa att jag har ett villkor. Ni ska förklara judendomen medan jag står på ett ben. Så länge ni får inte mer tid på er. Liksom. Ni måste, han vill ha ett kort svar. Kort, kärnfullt svar. Ja, och då gick jag ju då först till Shammai. Men han blev ju utkastad. Liksom. Jag inte ställer upp på sånt, det går inte. Och så gick han till Hillel och som sa så här. Den som är dig själv förhatligt ska du inte göra mot din nästa. Detta är hela Torah. Det övriga är förklaringen. Gå och läs. Så det är en gyllene regel. Så man kan säga, Hillel var faktiskt först med den gyllene regeln. Kanske Jesus lyssnade på Hillel förmodligen. Ja, men tillbaka till om arrogans. För det är en annan historia om Hillel. Det var på personer som slog vad om att de skulle göra, en sa, jag kan göra Hillel arg. Jag ska göra att han tappar koncepten och blir arg. Han ska bli lika arg som Shammai. Och den andra sa, nej, det går inte. Ja, och den som lyckades det skulle få en massa pengar då. Så den här som ville vinna, han gick förbi Hillels hus och det var liksom fredag eftermiddag. Och det är det att på fredag middag, då börjar sabbat. Så fredag eftermiddag, det är en jätteviktig tid om man tvättar sig, gör sig i ordning, allting ska vara rent. Så att om man ska irritera någon, då är det väldigt bra att besöka dem på fredag eftermiddag. Alltså åtminstone om man är rätt ruggen i huvudet. Ja. Men den där mannen, han gick förbi och sa, Hillel, är du där? Och Hillel, ja men jag kommer. Och Hillel avbröt allting. Och det stod i texten att han klädde på sig. Det betyder, och det är inte bara att han klädde på sig, utan det betyder att när Hillel tar emot en gäst, så då klär man verkligen på sig fint. Sådär. Oj, jag står i bara kalsingarna. Men nu tar jag på mig kostymen med slips. Det var ungefär så. Och sen sa Hillel, ja min son, vad behöver du? Jag har en fråga. Okej, säg det. Ja, varför är babyloniernas huvud så ovanligt runda? Ja, och det var på den tiden var det en jättedum fråga och det är det än idag. Men Hillel sa sådär, ja, det var en utmärkt fråga. Ja, det är för att de inte har några duktiga barnmorskor. Alltså när man drar ut fostret så blev det huvudet lite konstigt på dem för att man drog fel. Okej, så det lyckades inte. Hillel blev inte arg. Och mannen gick bort och Hillel tog av sig och började tvätta sig igen. Och så kom mannen tillbaka en gång till. Hillel, är du där? Och han visste ju att Hillel var där. Han ville prata med honom. Och då upprepades allting igen. Hillel tog på sig fina kostymen, slip och sa, ja min son, vad vill du fråga om? Ja, det var ett folkslag som hette Tadmurier och deras ögon var ovanligt långt inne så här, så att de såg lite annorlunda ut. Ja, varför har Tadmurierna så djupliggande ögon? Ja, men det var en bra fråga min son. Det har jag också funderat på. Nej, men det är för att de lever i en sån sandig miljö. De lever i öknen och sand kommer flygande så att de behöver skydda ögonen. Ja, tack då. Okej, så gick han iväg. Och Hillel fortsatte med att göra sig ren inför sabbaten.
Men naturligtvis, det händer inte bara två gånger, det måste hända tre gånger. Så han kom tillbaka en gång till och precis samma grej. Hillel var tvungen att avbryta sin tvätt, ta på sig slipsen igen, eller vad han hade på sig. Och sa, ja min son, vad vill du? Jag har en fråga till. Och varför har de här människorna som bor på andra sidan sundet, varför har de så vida fötter? Ja, min son, det var en bra fråga. Jo, men det är för att de lever i våtmarker, förstår du, så att de har utvecklats på det viset. Ja, stora fötter, det är bra för dem. Men nu satte sig Hillel ner med den här mannen. Och mannen sa, ja, men jag har så många frågor och jag är rädd att du blir arg. Och Hillel säger, men du kan ställa hur många frågor du vill. Jag kommer aldrig bli arg. Och då berättade mannen om vadet. Och liksom, ja, du vet, jag har precis förlorat en massa pengar på grund av dig för att du inte blev arg. Liksom, så här. Och då säger Hillel, för han har ju varit väldigt ödmjuk och han liksom inte blir arg utan svarar på allting. Men då säger han så här, ja men jag är vägen. Och mycket mer. Du skulle ha liksom slagit vad om dubbelt så mycket pengar. För att hur mycket pengar du än förlorar, jag är värd där. Du, liksom, ja. Så det är någonting helt ett annorlunda tänkande. Och det är också ett citat om honom så här. För man sa ju att Hillel, han är den ödmjukaste mannen typ i hela judendomen. Men han sa också så här, they said about Hillel the elder when he came to celebrate the pouring of the water in the temple. He would say, if I am here, everyone is here. And if I am not here, then who is here? Så det låter ju superarrogant. Liksom. Nu kan allting börja för att jag är här. Liksom, om jag inte är här, då kan jag inte göra någonting. Nu har jag kommit. Och grejen är att Hillel, han visste vad han kunde. Han visste vad han var bra på. Och han var bra på andliga saker. Han var bra på att förstå den djupare innebörden. Och han visste sina bra sidor, han visste sina dåliga sidor. Så att han var otroligt ödmjuk, men han hade verkligen en stark egenvärde. Så där tycker jag att han kan bli ett sådant exempel att lära sig av. Så att man behöver inte följa jantelagen om man ska vara ödmjuk. Utan det gäller att veta vad man är bra på och sen vad man inte är bra på. Och då går vi över till nästa stycke här. Fallstudie från IKEA. Ja, jag har just köpt möbler från IKEA. Och där kan man ju säga att jag vet ju ungefär att jag inte är så bra på att sätta ihop möbler på IKEA. Men och i bästa fall så läser man manualen. Och det är från den här mannen, IKEA-mannen. Ja. Och grejen är att man kan få väldigt många upplevelser med att sätta ihop en IKEA-möbel. Nu tänkte jag gjorde så här, jag läste först manualen och tittade på bilderna. Jag tog att börja med det allra enklaste och tänkte att nu kan jag det här. Och jag fick ju det från Nike här. Nu kan jag det här, nu kan jag sätta ihop de här boxarna. Men som Nike sa, det är alltid farligt om man får den här känslan. Ja, nu vet jag hur man sätter ihop det här. För då går det alltid fel. Liksom. Det är någonting som alltid... Så att egentligen, man kan liksom... Man kan inte vara arrogant när man sätter ihop en IKEA-möbel. För då blir det fel. Ja. Och även om man är uppmärksam på manualen kan man se den här bilden. Att den ensamma IKEA-mannen, det är liksom no no. Nej, man ska alltid vara två. Man ska alltid vara två när man sätter ihop en IKEA-möbel. Och som tur
då hade jag ju Fred. Så vi var två. Ja. Så Fred och jag gjorde tillsammans. Och det pendlar ju. Ibland kunde jag någonting och ibland kunde Fred någonting. Och ibland var vi båda frågetecken. Men då kan man titta på manualen och diskutera. Så på något vis så om vartannat steg för steg så blir det liksom en möbel. Ja. Så det är otroligt att ja, IKEA håller på med lite folkuppfostran och visar hur det kan vara. Så det fungerar inte att vara arrogant när man sätter ihop en IKEA-möbel, för då misslyckas man. Ja. Och samma sätt med Bodil. Katsuki är ju borta, men han vill att vi videofilmar. Men Katsuki har aldrig visat hur man har satt i sladdarna. Och naturligtvis kan inte jag det heller. Men tillsammans på det så kunde vi sätta i sladden och den står där och filmar. Så, ja. Men det är det. Om man arbetar tillsammans och givande och tagande, då kan man uppnå framgång. Men till sist, hur hanterar man då en arrogant person? Jag tänkte lite praktiska råd. Och det är bra att veta vilken typ man har att göra med. Men för ofta när sånt här händer, då kommer man ju inte på vad man ska säga. Därför kan man ha en sån här generalrepetition. Vad gör man om det? Så att om det är något väldigt dumt som man säger, kan man säga: varför säger du så? Alltså ifrågasätt varför de säger dumma, elaka, korkade saker. Varför? För då måste de ju förklara. Ifrågasätt. Man kan säga: nu gör du någon illa. Eller: nu gör du mig illa. Eller: nu gör du Karin illa. Eller någonting. Ja, säg till liksom. För att de märker förmodligen det inte själva. Och om de verkligen är arroganta över att de har gjort något eller sagt bara någonting. Berätta en gång till varför du är överlägsen. Alltså om de, ja, be dem mer förklarande text. Det har jag tänkt använda någon gång faktiskt. Intressant. Ja. Man kan påpeka att de låter arroganta när de säger så. Behöver inte vara medvetet. Och det, även om man är arrogant vill man inte ge intrycket att vara arrogant. Om de pratar lite för mycket, så bara pratar om sig själv: ursäkt att jag avbryter, men nu skulle jag vilja säga något. Och kan man ju få in något samtalsämne där. Om det är helt kört, då kan man ju säga: vi avslutar det här samtalet. Ja, vi talar inte mer om det här. Nu är det slut. Så framförallt gäller det att ha tålamod och empati. Alltså gäller mot sig själv om man skulle märka att man är arrogant. För att det är ett beteende som skadar. Och det förstör vår relation med Gud, och vi kan inte arbeta helt enkelt i providensen. Ja, tack så mycket.